Då ska jag lite kort bara berätta lite om avrundning. Och det kan ju vara bra att kunna avrundning när du står i affären och ska köpa en jacka. Och du vet inte riktigt om du har pengar. Då är det bra att göra en liten avrundning. För det, om du ska köpa flera saker än en jacka kan jag säga. För en sak så är det ju inte så svårt att se om man har pengar så det räcker. Men om du ska köpa flera saker då kan man göra en liten avrundning. Så vet man på ett ungefär om pengarna räcker när man kommer fram till kassan. Och då ska vi se. Man avrundar antingen uppåt eller neråt avrundar man ju. Och avrunda uppåt gör man. Eller man avrundar neråt börjar vi med. Tror jag blir lättast för dig. Neråt. Om sista siffran är 0, 1, 2, 3, 4 uppåt. Och det är ju inte så svårt att förstå för det är ju ganska logiskt. Om jag ska avrunda till 10-tal och jag har 13 kronor och så ska jag avrunda det. Då brukar man rita ett vågigt likhetstecken så. Så blir det ju 10 kronor. Jag avrundar neråt för det är ju närmare än till 20 kronor. Men om man avrundar uppåt. Då är det om sista siffran är 5, 6, 7, 8 eller 9. Det är där som det brukar vara lite svårt för eleverna. Femman där, avrundar man uppåt eller neråt då? Och man avrundar alltid uppåt. Och neråt om det är 0, 1, 2, 3, 4. Så hade vi haft 15 kronor. Ja, och vi ska avrunda det till närmsta 10-tal. Då blir det ju 20 kronor man avrundar det till. Så att jag gjorde ett litet vågigt. Det där betyder ungefär. Alltså du avrundar. Och det här, om jag till exempel nu så ska jag avrunda till närmsta 100-tal tar vi. Och då har jag talet 143. Och då gör jag det där tecknet på ett ungefär. Närmsta 100-tal, ja det är ju 100 eller 200. Och vilket är det? Jo, den slutar på en trea här. Ja, då ska jag ju avrunda neråt. Så då blir det 100 kronor där. Om vi hade kronor nu. Och det här, det är det jag vill komma till. Det kallas närmevärde. Det är ett värde nära det som vi hade från början. Där kommer ordet närmevärde ifrån. Bra! Tack så mycket!